Smällare 2016, almost 2017. Vi ska filma jättelite dokumentera i början nu Arvid, för att de vill se när det exploderar, eller hur? Ja. Så vi ska inte gå runt och filma här 1000 år, eller när vi köper. Eller ska vi? Livestreama. Ja, de har bara toapapper och gurka på Netto. Mm. Så därför går vi till, vad är detta ens, Coop? Måste ha extra pris, så du vill ta 5 för 30 000 och sådär. Ja, de hade ingen salpeter, men nu ska vi leta någon annanstans. Lägga passat blandat raketer i en stor hink. Jag vill typ elda upp allt som bara går, bygga gärna ett hus av bensin och sen så tända eld på det. Och Arvin vill kanske liksom tända en tändsticka. Så det blir något slags där mitt emellan. Är det såna? Nej, det är inte såna. Man kan flyga överallt, tänkte jag liksom. Jag bara, ja. Alla håller. Jag bara står där med tänderna med det där. Man kommer flyga överallt. Fan vad bra man har där. Paprika, kryddpeppar, citronsyra. Vi ska ha nästan en ett halv liter typ av vid. Vi tar allt som kvar. Vi gillar fisksoppa, det är gott med fisksoppa. Vi tänkte göra fisksoppa, vi gillar fisksoppa, det är gott med fisksoppa. Konserverat kött kan man göra också. Vi tänkte göra konserverat, vad säger ni, vad säger ni, vad heter det? Konserverat kött sådär. Nu har vi 19 påsar, det här kan vara en halv liter kanske. Ja, tycker att du ska köpa det här. Vi kanske inte stämmer vad som ska köpa. Vi forskare, vi ska göra lite experiment. Och du säger att vi ska konservera kött. Vi ser olika. Vi köpte salpeter och saker, sen sprang vi för att hinna till bussen. Det såg lite misstänksamt ut. De hade i, ja, butiken. Det såg misstänksamt ut. Men vi ska laga konserverat kött, det kan man, och salpeter. Vill man en stegrar igen? Mm, får du en stegrar. Typ 5 deciliter salpeter. Sen ska det vara 5 deciliter socker. Uppdatering. Vi har tejpat kartongen så den är hållbar. Tät. Ja. Det här är jävla bra. Den här ska vara klar. Så har vi lite smällare runt omkring här och allting. Ja. Nu är det dags att börja fylla. Salpet och socker, det bara sprutar eld. Det är en massa ytor runt omkring oss. Vi kommer stå bakom den här. Skitsnösa, jag har... Fuck, jag har... Shit.